Jaha, mycket välkomna. Most welcome to this press conference. Dear Jens, welcome to Stockholm again. Always nice to have you here. I'm really happy to welcome Secretary General Jens Stoltenberg to Sweden again. Today we had a conversation about Sweden's forthcoming membership of NATO, about our close cooperation so far, but also, of course, about common challenges in these difficult times. The security situation is, of course, on top of the agenda. Russia's war against Ukraine, the situation in the Middle East, of course, and the increased terrorist threats against many countries, Sweden included. We need to cooperate to protect our democracies and the free world. This is an important task we both share. And we do look forward to doing this as allies. And now, Jens, if you excuse a few words in Swedish, I'm pretty sure that you will understand everything I say. Låt mig först säga bara något ord om det som nu driver de allvarliga hoten mot Sverige. Och det är naturligtvis Rysslands krig mot Ukraina och det faktum att Sverige står på Ukrainas sida efter 200 års alliansfrihet på väg in i NATO. Den processen ogillas av och motverkas av Ryssland. Det är en drivande faktor. Det handlar också om destruktiva aktioner med till exempel koranbränningar där enskilda aktörer kommer till Sverige, utnyttjar svensk yttrandefrihet för att skapa och underblåsa konflikter. Lagligt, må hända, djupt olämpligt har jag sagt många gånger. Och så är det desinformationskampanjen mot Sverige som har pågått sedan 2021 och som anklagar svensk socialtjänst för att kidnappa barn, främst muslimska barn. Jag har jobbat i svensk socialtjänst. Jag kan mycket om svensk socialtjänst. Jag vet att det här är lögn. Svensk socialtjänst skyddar barn oavsett föräldrars religiösa hemhörighet. Svensk socialtjänst kidnappar inte barn. Ändå sprids de här budskapen systematiskt i Sverige och om Sverige. Inte minst med riktning många muslimska länder. De utnyttjas av olika aktörer för att underblåsa motsättningar i Sverige och hot mot Sverige. Vi såg till exempel under helgen demonstrationer i Stockholm som i grunden handlade om konflikten i Mellanöstern men som spred precis den här sortens desinformation om Sverige. Det här är farligt. Det är farligt för Sverige. Det är farligt för svenskar utomlands. Det är farligt för svenska intressen runt om i världen. Inte minst när terrorister uttryckligen tar sikte på Sverige och svenskar. Även Hamas terrorangrepp mot Israel och Israels svar får nu en del direkta konsekvenser i Sverige. Inte minst i form av hotfulla och hatiska uttalanden mot judar i Sverige. Människor som firar Hamas och som ger uttryck för grovt antisemitiska budskap sprider nu rädsla bland judiska familjer i Sverige. Jag har haft åtskilliga möten och samtal med föräldrar som är rädda för vad deras barn kan utsättas för bara de senaste 2 veckorna. Regeringen tar det här på mycket stort allvar. Polisen tar det här på mycket stort allvar. Det är helt legitimt att tycka olika i Sverige, även om nya och gamla konflikter i Mellanöstern. Men det är inte legitimt att sprida antisemitiska slagord och hota judar i Sverige. Regeringen kommer att agera för att öka skyddet och säkerheten för judiska institutioner och verksamheter och systematiskt bekämpa antisemitismen i Sverige. Jag och Jens har precis haft ett långt samtal om vårt nära samarbete. Och Jens är här på grund av ett NATOs industriforum. Det är ett tillfälle för strategisk dialog med representanter för försvarsindustrin i olika NATO-länder. Det är första gången som det arrangeras i Sverige. Jag vet inte om det är första gången det är utanför ett ännu existerande NATO-land. Men som jag sa i Sälen på Folk- och försvarkonferensen i början på året så är svensk försvarsindustri en omistlig del av vårt engagemang som inkommande NATO-medlem. Svensk försvarsindustri kommer stärka hela försvarsalliansen. Den har länge varit en tillgång för svenskt försvar. Nu blir den också en gemensam tillgång i hela NATO. Det är glädjande att Turkiets president Erdogan nu har lämnat över ratifikationsprotokoll till det turkiska parlamentet.
Nu återstår för parlamentet att behandla den frågan, och vi har självklart respekt för det turkiska parlamentets egna processer. Jag vill också passa på att uttrycka min tacksamhet publikt inför Jens Stoltenbergs enormt hårda arbete, stöd och engagemang för det svenska NATO-medlemskapet. Sverige är redo att axla vår del av ansvaret som NATO-medlem. Vi är redo att bidra till NATOs avskräckning och NATOs försvar. Och vi har unika förmågor som vi vill bidra med både på marken, i luften, på vattenytan och under vattnet. Vi har också diskuterat vikten av att skydda kritisk infrastruktur, och det är ju av en händelse. De skador som har åsamkats på vår och våra grannländers undervattensinfrastruktur i Östersjön visar sårbarheten också i den sortens installationer, och att de måste skyddas bättre. Nu har dykningar genomförda av Belos, det svenska fartyget Belos, visat att skadorna på den svenska kabeln beror på vad de kallar för extern kraft. Vi kommer att fortsätta analyserna och att analysera de skadorna tillsammans med Estland och Finland. Och händelserna visar också hur viktigt det är att arbeta inom NATO gemensamt för att skydda kritisk infrastruktur. Jag misstänker att generalsekreteraren kommer säga något ord om detta också. Svenska folket ska veta att vi agerar för att stärka säkerheten för Sverige och på olika vis nu förbereder Sverige för det kommande NATO-medlemskapet. Vi stärker alltså samarbetet med andra allierade. Mötet på Gotland i förra veckan med alla baltiska, nordiska länder, Nederländerna och Storbritannien var ett gott exempel på detta. Det snart färdiga försvarssamarbetet med USA, DCA som det heter på försvarslingo, gör det också möjligt för Sverige att bilateralt ta emot amerikansk hjälp på svensk mark. Det syftar ju till att stärka vårt bilaterala samarbete men också det kommande NATO-samarbetet. Förhandlingarna mellan Sverige och USA går nu in i en slutfas, och regeringen har också så sent som igår informerat samtliga riksdagspartier om innehållet i det arbetet. För det tredje så följer vi Finlands integrationsprocess in i NATO väldigt noggrant för att dra egna lärdomar om vårt kommande integration. Och vi rustar kraftigt upp det egna svenska försvaret. Redan under nästa år så kommer vi gå över NATO-standard 2% av BNP i försvarsutgifter. Sist vill jag idag berätta att vi kommer fatta ett särskilt regeringsbeslut där 28 svenska myndigheter kommer få tydliga instruktioner hur de ska agera när Sverige är NATO-medlem för att på sina respektive områden stärka det svenska samarbetet inom NATO. Det kallas för raminstruktion på förvaltningssvenska. Och den beskriver ganska detaljerat vad en myndighet ska göra när vi har ett nytt formellt samarbete. Sverige står alltså rustat för att både ge och ta emot stöd inom ramen för ett kommande NATO-samarbete. Jens. Premierminister Kristersson, kära Ulf, det är en glädje att vara tillbaka i Stockholm. Hyggligt att möta dig och tack för ett väldigt nyttigt möte tidigare idag. Let me begin by expressing my condolences to the people of Sweden and the loved ones of the victims following last week's terrorist attacks in Brussels. NATO stands in solidarity with you. Terrorism must never prevail. Today we discussed finalizing Sweden's NATO accession. I spoke with President Erdogan over the weekend, and I welcome that he yesterday sent the accession protocol to the Grand National Assembly. This is in line with the agreement at the Vilnius summit in July. Sweden has fulfilled its commitments. Sweden has amended its constitution, changed its laws, expanded counter-terrorism cooperation, and resumed arms exports to Turkey. NATO has recommitted to the fight against terrorism, including by updating our action plan. And I have appointed an Assistant Secretary General to serve as my special coordinator for counter-terrorism. Ensuring our response remains strong, effective and coherent. No other ally has suffered more terrorist attacks than Turkey. And I'm glad we have been able to address Turkey's legitimate security concerns,
in a way that enables Sweden's membership to move forward. I look forward to welcoming Sweden as a full NATO ally in the very near future. Sweden has highly capable forces and years of experience operating with NATO. You are already integrating even more deeply into the alliance. Just in the last few days, the British aircraft carrier HMS Queen Elizabeth visited Gothenburg. US bombers exercised with the Swedish jets, and Allied and Swedish special forces trained on the Baltic Sea. Sweden's membership will make NATO stronger. Sweden is fully ready to join NATO. The time has come. And following the submission of the ratification documents, I now count on speedy ratification by the Turkish Parliament. Tomorrow, I will attend the NATO Industry Forum. Let me thank you for hosting the event here in Stockholm. This is yet another sign of how close Sweden is to NATO. Our security relies on our technological edge and on our defence industry. So it is important that major companies from across the alliance and beyond will be present. Russia's war against Ukraine has depleted allied stocks. Ramping up production is essential to meet Ukraine's needs and to ensure our own defences. Speed and volume matters. As Russia prepares again to use winter as a weapon of war, so let me thank Sweden for its major financial, humanitarian and military aid to Ukraine, including your latest $200 million support package for ammunition and equipment to Ukraine. Today, we also addressed recent damage to critical undersea infrastructure in the Baltic Sea. Allies and Sweden are working together to establish the facts. And NATO is strengthening our presence in the region. This includes more surveillance and reconnaissance, as well as more ships under NATO command. NATO will always do this, and we will do what is necessary to protect and defend our allies. Finally, we discussed the situation in the Middle East and Israel's response to the horrific terrorist attacks launched by Hamas. Israel has the right to defend itself in line with international law. The protection of civilians is essential, and I welcome efforts to ensure that humanitarian aid reaches Gaza. Iran and Hezbollah should not take advantage of the conflict. It is important that this situation does not escalate further. So once again, Prime Minister Kristersson, Dear Ulf, it's great to be here, and thank you so much for your warm welcome. Thank you. Thank you so much. My pleasure.